Ingen teori är perfekt, inte heller marknadsekonomin. En risk med marknadsekonomin är att stora företag köper upp mindre företag. I slutändan så kan det leda till att endast ett företag finns kvar på marknaden. Det här leder till att konkurrensen inte fungerar och då kan företaget ensamt bestämma priserna. Och detta klassas som monopol. I Finland finns det Konkurrens- och konsumentverket som övervakar att konkurrensen är sund inom landet. En av orsakerna till att vi har höga matpriser i Finland jämfört med många andra EU-länder är att vi har några få stora kedjor som tävlar sinsemellan. Marknadsandelarna är helt enkelt hur stor del av den totala marknaden ett företag har. Totala marknaden är förstås 100%. S-kedjan med Prisma i spetsen har 45,6%. K-kedjan med City Market i spetsen har 34,7%. Närbutikerna har 7,3% och övriga privata aktörer, till exempel Lidl, har 12,4%. S-kedjan har till exempel förbjudits att köpa upp fler företag för att det skulle snedvrida konkurrensen ännu mera. Till S-kedjan hör också andra slags företag, kaféer, restauranger och hotell. Köper man varor och tjänster via dessa så kan man samla bonus om man råkar ha S-kortet. Både S-kedjan och K-kedjan använder sig av egna bonussystem där kunderna som handlar ofta hos dem kan samla pengar på sitt kort. Det här försöker regeringen komma åt via ett lagförslag. Detta är ytterst svårt för andra företag att komma in på marknaden eftersom K-kedjan och S-kedjan kan just erbjuda ganska fina bonusar till handlande kunder. Men det betyder att det är K-kedjan och S-kedjan som ganska långt kan bestämma priserna. För en sund konkurrens borde många fler företag kunna dela på marknadsandelarna.